Hej och välkomna! Idag ska jag laga rysk specialitet borscht. Och det är rödbetsgryta. Här ser ni ingredienserna. Det är rödbetor, potatis, morötter, selleri, lök, kål. Sen har vi lite kryddor. Det är peppar, salt, lagerblad, olivolja och 2 liter vatten. Skala morötterna. Skala potatisen. Dags att skala rödbetorna. Ska skala löken. Ska göra i ordning sellerin. Ska vi skära till vitkålen i mindre bitar. Tärna potatisen.
Nu ska vi hacka grönsakerna i den här maskinen då. Så då blir de lite finhackade. Börja med löken. Så jag rödbetorna. De ska jag hacka till lite grövre då. Då är det dags att hacka morötterna. De hackar jag också lite grövre. Hettar upp lite olja. Lök. Och lite av rödbetorna. Och lite av morötterna. Så fräser man ihop allt det här. Så då kommer det här i någon slags smakbas. Sen när jag fräst det lite längre och fått till lite smak, då tillsätter jag resten av grönsaken. Dags för kryddorna. Ta 2 lagerblad. Ta 3 lagerblad. Salt. Peppar. Så låter vi det koka i en timme. På svag värme med lock på.
Okej, nu när grytan är klar, då ska vi ta ut sellerin och slänga den. För den är inte bra att värma upp. Då har det blivit dags att provsmaka maten. Jättegott. Vi ses.